Ja, då hälsar vi välkomna till dagens avsnitt av Fotbollskanalen Headlines onsdag den 30 maj med mig Elton Eriansson och Fredrik Pavlidis som i din blogg i skriftlig form tar upp Zlatan då, att han inte får någon vidare avstängning. Men här i programmet så ska vi till Spanien direkt. Vad har du hittat här, Fredrik? Det är någon som saknas här, va? Ja, du har inte hittat honom, exakt. Det är det. Nej. Ja, det är många som inte har hittat honom och det har blivit en sån stor snackis i Spanien sedan igår när Real Madrid då lanserade den nya tröjan. Alla spelarna finns med på foto, men ni ser kanske där att det är en spelare som inte är det. Tröja nummer 7, var är CR7, alltså Cristiano Ronaldo? Det här är från Sport, men det här finns i alla tidningarna idag. Och AS har gjort mest av det då, där man då skriver att han inte fanns med i någon promotion, en reklamfilm och inte de här bilderna till online-shoppen heller då. Och då knutit ihop det med att PSG lockar Cristiano och att tagit det ett varv till. I själva verket är vi ju faktiskt tillbaka där vi har varit någon tidigare i programmet om det här att man ska ta de här lagfoton och presentationer på så jäkla stort allvar när det gäller vem som är i tröjor och så vidare. I Cristiano Ronaldos fall har du förstås med problematiken kring att han har Nike som personlig sponsor att göra. Plus att han ska då ha varit uppbokad dessutom i det här tillfället, sägs det. Men jag tror inte man kan... Det är rimligt att börja dra de här sträcken till det. Klubbyte plötsligt. Okej. Just det är klart med sponsorfrågan där. Annars finns ju någon slags rimlighet i att det ändå sätter igång spekulationer. Sådär. Men det är väl en mediegrej mer kanske då. De tider vi befinner oss i och dessutom knutet då till att han var lite vag efter Champions League-finalen gör ju att vi är tillbaka där vi är varje sommar när det gäller Cristiano Ronaldo att han ska lämna, men troligtvis inte gör det heller, nej. Vi får väl se vad som händer där då. Klubbkamrat i alla fall till Cristiano Ronaldo är i Real Madrid, det är Sergio Ramos och här är en gammal VM-legendar som uttalar sig. César Luis Menotti, gamla som hade hand om Argentinas landslag som vann VM 78 bland annat då, som i någon slags expertroll uttalar sig om i liknande termer som faktiskt Salahs fystränare Ruben Pons som ju sa att Salah inte var sur på Sergio Ramos för den här för att Salah blev skadad och han menar att fystränarna menar att det var mer otur och men Menotti inne på att han är hård men han är inte, det var inget liksom speciellt med det. Och han uttrycker på ett rätt roligt sätt, för han säger då att om Ramos att han sjunger flamenco väldigt bra vid sidan av planen men glömmer den när han är på den. Vilket jag tolkar bildligt då att han är liksom skönsjungande och mjuk vid sidan av men hård på planen. Men det finns ju en koppling som blir väldigt stark i dagarna då. Dels därför att artisten som Sergio Ramos har spelat in en låt med heter faktiskt Flamenco dessutom, Demarco Flamenco. Och de har gjort en låt till VM nu som han själv, Sergio Ramos, har lagt ut på Instagram. Vi kan väl kanske höra på det. Jag tycker att vi lyssnar. Ja. Inte så pjåkigt kanske, eller? Ja, ganska standardmässigt känns det som. Man ser ju, han gillar ju det här. Han har varit i sångsammanhang tidigare, den gode Sergio Ramos. Och här, nu syns han igen. Och så i sånt här sammanhang, vi sticker säkert lite i ögonen på Salah-fans då, med tanke på att Salah då kan missa VM-gruppspelet här och... Där står han och sjunger och är glad och tror på Spanien i VM. Just det. Vi kastar oss vidare då, apropå Salah. Det här är ju en otroligt snygg framsida får man säga, tycker jag. Ja. Det är ganska speciellt ändå. Det känns som att det här får bli dagens etta då med Sports Illustrated då, med sin VM-guide också. Där man då har valt då
Just Salah, och med ganska pampigt här, och det har fått ganska mycket reaktioner också, och en påminnelse för många om inte minst i arabvärlden, där Salah är otroligt stor. Och jag såg just en egyptier som skrev om detta då, att han aldrig hade han trott att han skulle få se en egyptisk fotbollsspelare som dominerar första sidan på USAs största sporttidning. Och sen skriver han då, jag är säker på att LeBron James då har varit på massvis med första sidan, men det är surrealistiskt att se Salah över hela första sidan med NBA:s bästa spelare, bara en litet det är bara en liten puff längst upp där för LeBron James då. Stort för väldigt många. Vi vet hur det har varit när vi själva har sett Zlatan då, som dyka upp när han började ta sig liksom till de nivåerna och så vidare. Så att jag tycker ganska härligt se just glädjen över det. Vi bara hoppas att han får spela nu. Ja, verkligen. Det kan vi väl alla fotbollsälskare enas om nästan, att det är en spelare man vill se i VM förstås. Nästan har du till. Ja, jag vet inte, de som sympatiserar med andra länder. Inte vet jag ska inte lägga mig i det. Vi tar oss slutligen till Italien här då. Och då nämns Ibra faktiskt i ett sammanhang här som är lite otacksamt enligt dig då. Det kan man ju tycka. Anfallare är nämligen de stora tidningarna i Italien idag. Och här har vi en där det står Il Pipita come Ibra? Frågetecken då. Är Higuain då som Zlatan? Och sen så följer då med Higuain har det inte blivit någon Champions League, och nu funderar Juventus på att sälja honom. Och det är ju liksom, Zlatan används ju nästan som om han vore någon slags jinx, någon olycksbringare då, att man inte vinner Champions League med Zlatan, vilket ju han inte har gjort då, men då används det här då som lika bra att göra sig om honom. Han har väl någon Ibra-jinx ungefär, känns det som. Och så pratar de om Morata eller Icardi som ersättare. Ja, det är ett skönt, inte skönt, men ett uttryck, alltså nya då, att göra en Zlatan, det betyder alltså att inte vinna Champions League. Ja, så ska man kunna uttrycka det om man är riktigt taskig, ja. Mer i Italien då, det är Balotelli som återigen är på första sidor och drar ner rubriker. Ja, för är det just inte då Zlatan i viss mån då, men Higuain och Icardi som ju är på de flesta andra tidningars första sidor, så är det just Balotelli då. Och Gazzetta då har gjort den här ganska läckra första sidan där man då kräver att han ska återvända till Serie A. Han måste spela i Serie A, tycker de. Och skriver då om att Roma, Genoa, Parma och även Napoli har ju nämnts i andra sammanhang då, också är intresserade. Men de säger då Marseille, Dortmund och Arsenal vill ha honom. Och sen, det är ju ändå Gazzetta dello Sport, det är en italiensk tidning. Vi måste ha vår lilla tårta här för att precisera hur många procent det är. Och då ser vi att Marseille är då favorit då med 30% före andra italienska klubbar som är 25, Dortmund 20, Arsenal 10, Napoli 5. Och Marseille är ju den klubb som Rudi Garcia tros ha ganska stor dragningskraft på honom. Flytten är ganska enkel att göra från Nice till Marseille. Så det är fortfarande det som anses vara det mest roliga, fast han har gjort succé i landslaget, så det stärker hans aktier i Italien också. Han får ett helt uppslag här i tidningarna. Corriere dello Sport, precis. De gör ett uppslag på honom och de, förutom då spekulation om var han ska hamna, även Corriere dello Sport tror på Marseille, så gör man även det man ser i sidoartikeln där en grej om att han blev utsatt för vad som kan ändå bör ses som ett rasistiskt påhopp när Italien spelar nu senast, och när han gjorde comeback och när han gjorde mål. Det talades om att han kommer bli vicekapten, därav att några hade hängt upp den
en stor banderoll att vår kapten har italienskt blod, vilket var ganska tydligt riktat mot honom, som även Balotelli då reagerade på, vilket vi ser på bilden. Corriere dello Sport trycker därför på att göra honom genast till lagkapten för italienska landslaget som svar. Snyggt av Corriere, får man säga. Ja, det kan man, det kan man verkligen tycka var ganska så tydligt. Jag tror de är jäkligt trötta på att ha varit så mycket sådana situationer som har dykt upp, inte minst med Balotelli, men även i andra sammanhang. All right, och vi får faktiskt avrunda dagens program av headlines där. Stjärnfyllt sådant har det varit, och vi tackar för att ni har tittat på oss. Vi ses igen framöver. Ha det bra.